Apple på kanalen. Ja, när allting annat går fel med saker och ting, så fick jag ett jävla vad jag skakar, känner jag. Ett svar över det här med julen. Och inte den årstiden som närmar sig, utan de jävlarna som sitter och rullar på bilarna. Det är 215 65 16. Och det skiljer 6,9%. Enligt lag får det vara 5%. Men jag tror inte att bilprovningen anmärker på det egentligen, för att det där är C-däck. Så att de klarar ju det, och de går ju inte in i julhuset, och de går inte utanför fälgarna i och med att de är smalare än 17 tums fälgarna och däcken jag hade. Så att jag tror jag gör så att jag provar. Det kan inte bli mer än att antingen får jag godkänt eller så får jag åka hem och byta. De är ju till en XC70, så vad fan, det ska inte vara så jävla krångel. Men det här som ni sitter och tittar på nu då, det är en nötkött, en bit flankstek där. Och så är det en varm potatissallad. Det är min egen potatis, och så är det zucchini och rödlök. Vad jag har gjort är att jag rör ihop en blandning mellan aioli och majonnäs. Jag tar ägg och salt, vitpeppar, svartpeppar, persilja, vitlök, och så vispar det tillsammans med olja då. Och då får jag det där när jag blandar det. Så den där är varm och den där är varm. Det är en typ flankstek där. Så att det här blir min middag nu. Och till det ska jag ta en kall lättöl, och sen skiter jag nog i den här kvällen. Så är den här dagen, rättare sagt. Så ha det så gott, så hörs vi. Tjo på er.